Örebro, sen är det Sundsvall på 29 poäng och sen är det Landskrona och Örebro på 30. Så det är ovisst fortfarande om den här kvalplatsen. Nu fick han smäll. Han har försökt och försökt. Kevin Amerneke och skjutit från alla möjliga omöjliga lägen. Och så hittar han en lucka där som Rickard Rickardsson kanske borde ha täppt till. Och så har vi 3-0 för Landskrona Boys. Ja, det såg lite enkelt ut. Samtidigt som Amerneke har skjutit från lång distans tidigare. Nu kommer han in på ett avstånd på kanske 20 meter här, vi ska säga. Ja, det är faktiskt, det är 25 i alla fall. Men ett bra skott, men det får vi nog säga att Rickardsson borde klarat. Kommer snabbt, överraskande. Han hinner inte mer riktigt. Nej, det gör han inte. Det går nära honom, men han hinner inte ner och han får ut foten. Den får bra skjuts här i det blöta underlaget också, men ja. Av naturliga skäl. Kommer inlägget i mitten. Ja, det var! Det var! Amerneke gör det! I den 89:e minuten. Kevin Amerneke i den 89:e minuten. Ja, titta nu. Det är 3 minuter kvar. Ja, det är 4 minuter kvar. Vi har 3 stopptidsminuter. Mycket kan hända. In med bollen, mycket folk där inne, visst. Det är alltså 4 Landskrona-spelare nästan inom målgården där. Det är oerhört offensivt och mycket trafik framför mål, som man brukar säga i en annan sport. Ja, men det är helt riktigt och chansat 2-0.